like a just like a fun event that they do in different cities. Gamla stan. Hon sa att liksom, det var så jobbigt att bo i en sån lägenhet. Du har din granne liksom. Ja. Så där långt bort. Man kan sitta och titta in hos varandra. Mellan så här. Så han hade en gammal farbror. Hon hade en gammal farbror på andra sidan som brukade sitta och titta in. Och sen... Ja, jag vet. Hallå. Och vinka. Jag lite salt. Så. Då. Här är det mycket lugnare. Här är det mycket lugnare, eller hur? Ställ oss. Jag ska ställa mig här. Kommer kallt från de där fläktarna? Ja, jag behövde överrösta den där fläktaren. Oj. Det är halvfärg. Där ringer man. Så nu har vi kommit in i de här bostäderna. Här har vi då bostäder, lägenheter där folk har bott sedan 1600-talet, nästan 400 år. Så det är gammalt, de här bostäderna. Och om vi kan se på, om vi tittar på dem, fönstren, så kan ni se på vissa av husen, några stycken husen, att på nedre våning, längst ner, så är det stora fönster. Och ju längre upp det går, desto mindre. Nere, stora fönster. Där uppe, mindre. Och här nere bodde de personer hade mer pengar. Då har man råd med större fönster. Så, om man vill ha högt. Det ska vara liksom fint. Och längst uppe. Hej, men jag är Malvi. Jag har watching my vlog channel. Och idag är vi i Stockholm med guide ke saath hai. Och det är här old town hai. Jahan 500 saal, 1000 saal purani hai. Bildning är jag på nästa gång. Bra. Uppsaker. Så. Aha. Hela vägen upp dit. Det kan vara tunga saker som mjöl, vatten, sånt som är väldigt tungt att bära liksom. Så, eller hur? Så kan man ha repet, knäppsa fast. Och så kan jag dra upp hela vägen upp dit. Så. Och då slipper man gå med alla hinkar och grejer upp för trapporna, eller hur? Så ingen trappa? Så det fanns trappa, men det är lättare att göra. Ja, så, lättare, just det. Man hade mycket förvaring, alltså varor där uppe. Och nu tänker jag prata om en sak som jag tror att inte många pratar om. Vart får man toaletten här? Vart går man på toaletten under 1600-talet? Kanalet. Var? Ja. Vad är det? Här, det går hela vägen upp. Mm-hmm. Kan man... kasta ner sin hinken med saker som man liksom... Aha, och det kommer... ...som man i där och sen så... Aha! Och här är gatan. Hela gatan. Här är gatan, så är det en sån här. Oj.
Just det. Och så går hela vägen ner till vattnet. Och då gäller det, om vi ska gå här på, om jag ska gå förbi här, bara gå så. Då vi hoppas bara inte få det på benen här, eller hur? Så. Och ofta så hade man ett rör som gick ner så här, ner i det här stora hålet så hade man. Och då gick man på träplankor som låg ut efter så här. Då kunde man gå på sidorna här och du går på den andra sidan där borta. Och sen så kunde man och sen så hade ni alla sopor, bajs. Och de åker bara härifrån. Exakt. Inte här. Och ner. Ner till vattnet, eller hur? Och sen så ut i vattnet. Och problemet är när det allt det här åker ner i vattnet där nere. Jag menar, du ska koka potatis. Du ska göra mat. Så du står och fiskar upp vatten från... Nej! Det är ett jätteproblem, det här. Man blir jättesjuk. Och det här är ju ett problem i Stockholm. Vad ska man göra med allt det här avloppet? Och ett tag så hade man, ska vi se om det står i vägen. Ett tag så hade man kvinnor som hade blivit dömda för brott. De fick gå med vagnar. Stora vagnar som här med tunnor på den här vagnen. Så gick de så här. Så knackade man på. Hej. Behöver ni byta? Bajstunna. Exakt. Bajstunna. Mm-hmm. Bajstunna också finns. Och så, men... så säger du ja, jag behöver byta. Okej. Okay. Så hämtar du. Så byter vi på varandra. Så. Och sen så upp med den så. Och sen så går vi vidare. Exakt. Jo, men de går upp och byta. Ja. Precis. Så man bär ner den liksom så, över trapporna så. Och det här funkade så där, för att vet ni vad de gjorde med de här vagnarna? Ner till vattnet. Så. Det är också att det tog många hundra år innan. Hundra bara, eller och mer kanske. Det började bli bättre på 1860-talet. 1860, just det. Det är inte länge sedan egentligen. Det är inte länge sedan. Det var igår. Ja, det var igår, ja, precis. Och de här... tappade jag tråden. Ja, precis. Så att de här... Aj, jag är i Stockholm med här. Och han har en guide här. Jo, att Old Town i bara med. Bata rahe ke yahan par kya halat the 200 saal pehle. Och vi hem dekhte hain saath saath. Aur kya bata rahe. Här kan man då gå ner. Och sen så kunde allt det här avslut. Rinna ner till vattnet. Jag tänkte att det ska gå ner till vattnet. Vi går vidare. Så det är video och ögli video till.